Depression. Den näst viktigaste källan till funktionsnedsättning i världen. Efter ryggont är depression den sjukdom i världen som kostar samhället mest i form av funktionsnedsättning. Det har forskare i Australien kommit fram till. Min slutsats när jag läser det i en artikel från Sveriges Radio, det är att om utvecklingen är sådan att depressioner börjar bli lika vanligt som förkylningar, ryggont, så har vi faktiskt inte något sätt att bota depressioner på. Utan människor som får depressioner, de är fast i ett depressionstillstånd, eller man har gjort det till en sjukdom som inte går att lösa. Och det innebär också då i förlängningen att de behandlingsmetoder vi har helt enkelt inte fungerar och sannolikt också är kontraproduktiva. Och med kontraproduktiv menas att istället för att skapa bättre resultat för människor med depressioner så gör man människor helt enkelt sjukare. Det för att för varje misslyckande så, ja, så innebär det att den människan kommer att driva sig själv till mer depression eller värre depression. Och så ökar kostnaderna i samhället på grund av ytterligare funktionsnedsättningar. Det här är enkla regler för mig, det handlar om kretslopp. Så att jag skulle gärna vilja prata lite grann om förändring. Både hos individer och förändring, hur förändring i samhället måste gå till. Och så vidare för att verkligen kunna lösa något. Jag ska läsa lite till från den här artikeln. Forskarna har sammanställt statistik för något som kallas funktionsjusterande levnadsår genom att jämföra all vetenskaplig kunskap som publicerats om mentala åkommor. Funktionsjusterade levnadsår är ett slags mätverktyg med vars hjälp både fysiska och mentala sjukdomars påverkan på människor kan jämföras. Även om depression jämfört med stora folksjukdomar som malaria och HIV inte leder till många dödsfall, så kan det föra med sig många år av funktionsnedsättning. Forskarna som skriver i PLOS Medicine anser att med depressionssjukdomar borde vara en global prioritet för hälsovården. Om det nu är en global prioritet för hälsovården, vilket det ju givetvis är, så måste hälsovården hitta någonting nytt. Därför att den befintliga grunden för hur vi bedriver behandlingsvård för inte bara depressionssjukdom utan för alla psykiska tillstånd, all psykisk ohälsa, är kontraproduktiv, menar jag. Så fort tillstånden blir det minsta komplicerade. Så den prioritering som har varit och är på något sätt, man försöker prioritera mer, men den är kontraproduktiv och det innebär att man kommer inte att satsa så mycket på det därför att vi tror redan att depressioner och andra psykiska tillstånd inte går att bota riktigt. Utan resultaten kan nog jämföras med all annan placeboverksamhet och så vidare. Psykologin har inte nått funktionsstadiet som man exempelvis kanske har gjort inom andra områden där man löser komplexa problem. Om man vill prioritera det här så måste forskningen till att börja med intressera sig för det som är nytt och inte tidigare vare sig tänkts eller uppfunnits. Och då är det så här att det finns faktiskt något nytt. Processkartan i psykologisk orientering kan jämställas med utvecklingen av röntgen för allvarliga fysiska tillstånd och ger nya möjligheter att bota dessa. Så som det en gång var när röntgen introducerades inom den fysiska sjukdomsvärlden. Och tittar man då på förändring så är det så här att om man ska förändra något, oavsett om jag ska förändra något i mig själv, om vi tänker så här att jag är alkoholist eller att jag är deprimerad, så måste jag alltså lämna platsen deprimerad eller platsen alkoholist och gå in och gå mot ett nytt tillstånd. Men jag kan inte ta med mig
depressionen eller alkoholismen till det nya tillståndet, för då blir det lite kaos. Kan det då också vara på samma sätt att psykologin måste lämna sin gamla psykologi för att gå mot en ny typ av psykologi, för att kunna rädda de människorna som måste lämna sitt tillstånd för att gå till det nya tillståndet? Är det inte logiskt? Annars blir det ju en blind som leder en blind. Och det tror jag är faktiskt det problemet idag, det är att ja, en blind leder en blind. Och det här pågår dagligen. Så dagligen så utsätter vi människor för att leda dem till värre tillstånd istället för att hjälpa. Så som vi skulle kunna göra om vi tog till oss det som faktiskt är uppfunnet idag. Det finns en processkarta för psykisk ohälsa. Och den används med mycket goda resultat. Den används av mig. Jag är grundare, jag har uppfunnit den här nya modellen som är en processkarta. Sannolikt har ingen kunnat tänka sig eller uppfinna en sån karta tidigare. Det är svårt att tänka sig att man ska kunna lösa i princip samtliga psykologiska tillstånd med en och samma karta i grunden, som egentligen inte behöver förändras speciellt mycket. Den kartan kan också transformeras om. Jag har gjort kartor även för grupper, exempelvis för mobbning. Man skulle kunna använda den i många, många, många andra olika sammanhang där det handlar om komplexa frågor och liv, mående, hur saker och ting kommer att påverka människors situationer. Inom politiken, inom pedagogiken och så vidare. Och om man nu överhuvudtaget ska kunna nå dit jag vill, så måste psykologins företrädare, för nu pratar vi psykologi då, så måste psykologins företrädare släppa sina mål. Att nu ska vi forska vidare med samma grundparadigm eller grund. Nu ska vi forska vidare och hitta den fantastiska metoden där vars samtalet är grunden. Någon turbokognitiv metod som ska lösa alla psykiska problem. Det kommer inte att hända, påstår jag. Därför att samtalet kan lika lite som själva orienteringen i skogsorienteringen, som själva kirurgin i kirurgin eller som själva hamrandet i byggnationen skapa det komplexa eller lösa det komplexa eller återskapa det som förfallit. Jag kan inte bygga upp mig själv igen utan en processkarta som exakt visar vägen. Och visar hur jag ska sätta ihop mig själv. Ingen psykolog, ingen psykoterapeut kan göra det åt mig. Och jag lovar, jag har 600 timmar egen terapi i bagaget. Tillsammans med en mycket, mycket erfaren och duktig psykoterapeut. Som också är professor, neurolog och så vidare och så vidare. Hon lyckades inte få mig att förstå. På 600 timmar. Det jag lär ut. På några få timmar till mina klienter. Och jag är ingen professor. Men jag har varit ute i terrängen och sett att terrängen är inte kartan. Utan det måste finnas en karta som leder mig genom terrängen. Och den har jag skapat. Och den ger fantastiska resultat. Jag har klienter som kan prata med dig om du är intresserad. Om du är forskare, psykolog eller vad du nu än är. Så har jag klienter som kan berätta för dig hur det fungerar. Det jag är intresserad av är att få stöd, hjälp med att komma vidare med den modell, metod jag skapat. Och givetvis så möter jag motstånd. Alla nya paradigm, grunder, möter motstånd. Och då kan man ju ta en diskussion, är det jag har skapat ett nytt paradigm? Ja, om det nu är det eller inte, det jag vet är att det är en helt ny grund i alla fall. Om ni tänker, är kirurgi utan röntgen och kirurgi med röntgen, är det två olika paradigm? Ja, i min värld så är det det.
Och det är sak samma om man går över byggnation, biologi, astronomi, så är det samma sak. Så fort den visuella överblicken är skapad så har man ett nytt paradigm. Till och med Ikeas innovation, att låta kunderna sätta ihop sina möbler själva genom en visuell överblick, anses vara ett paradigmskifte. Och det jag lär ut, det är samma sak. När en klient sätter sig mitt emot mig så är lösningen klar. Och det innebär att jag lär ut kartan och klienten sätter ihop sig själv. Med stöd av mig, men inte med något stöd att vi ska gräva i barndomen eller sätta nya diagnoser och så vidare och så vidare. Som bara kommer att bli hinder och gräva ner oss i ytterligare komplexitet. Utan bara som en stödjare efter vägen som lär ut mer av kartan. Och ser till att man går åt rätt håll. Därför att när lösningen är klar, redan när processen startar, då har vi nått det optimala tillståndet. Och då löser vi problemet för flertalet. Och så ser det ut för psykologisk orientering. Problemen blir lösta för flertalet. Om det är ångest, ätstörningar, bipolaritet, missbruk, spelar ingen roll. Givetvis finns det olika typer av tillstånd och vissa är olika svåra. Men med en visuell överblick så blir det möjligt. Och utan så är det i princip omöjligt. Försök orientera i en stor skog utan kartan. Det är jämförbart. För det handlar om komplexitet. Det handlar inte om orientering eller psykologi. Det handlar om komplexitet. Och när vi har förstått att vi först måste hämta hur man löser komplexa problem och därefter återvända till psykologin och använda det vi har förstått av den komplexa världen, då kommer vi att kunna lösa psykologiska problem. Och bevisligen så löser jag dessa psykologiska problem på ett mycket effektivt sätt genom processkartan i psykologisk orientering. Jag möter allehanda attityder och de är flestas negativa eller så är de att man tar avstånd från det jag säger. Varför det? Kan man fråga sig. Jag tror helt enkelt att skälet är att man kan inte tänka tanken att någon kan skapa en enda karta, som jag har sagt. Och därför så stöter man bort det och tror att jag har läst 200 poäng psykologi, jag kan så mycket ord och komplexa teorier, så att det självklart kan inte en kille som inte har en akademisk utbildning, han har bara gått igenom det själv. Och så vidare. Och jag är tränad och handled i kognitiv och systemisk terapi bland annat, och även cybernetisk. Så att jag förstår. Jag har 600 timmar egen terapi, den gamla terapiformen. Jag är utbildad i 12-stegsmetoden. Jag har en 12-stegsbehandling. Jag har sett allt. Jag har sett båda sidorna. Och jag vet att de inte fungerar, dessa samtalsmetoder. Vissa blir hjälpta. Och de som ska bli hjälpta av metoden, de kommer att få jobba i många, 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 många år. Och har de tur kommer de igenom. Jag möter klienter som har varit i terapi i 8 år, 12 år. En sa till mig att jag har förstått det. Jag har lärt mig en hel del, men jag har inte förstått hur man ska göra. Eller jag mår inte bättre heller. Efter 8 år i psykoterapi. När jag får mina klienter att förstå lösningen på någon timme. Den mannen som hade varit 8 år i terapi, han löste sitt problem på 3 månader. Efter 8 månader, då hade han brytit sina destruktiva mönster helt. Inklusive en svår separation efter ett långvarigt förhållande. Och så vidare och så vidare. Jag har visat om och om igen om att det här fungerar. Och jag vill visa hur det fungerar genom den här videon bland annat. Men jag vill också att man är ute i samhället, i Sverige, tar emot det jag visar. Vi har faktiskt en världsinnovation. Sannolikt. Jag vill inte säga att det är det. Men för mig så är det självklart. Jag sitter här och jag lever.
mina klienter går igenom sagolika processer. Självklart så finns det inget tvivel i mig. Men det ska givetvis valideras. Men hjälp till! Vad finns det för skäl att inte nyfiket granska det jag visar? Är min framtoning inte tillräckligt ödmjuk? Det kanske den inte är alla gånger. Men det är faktiskt rätt frustrerande att skapa en ny grund. Och det är otroligt svårt att jobba ut den. Jag möter på motstånd. Istället för det jag hoppas, nyfikenhet, samverkan, ödmjukhet. Så att de som anser att jag inte är ödmjuk, hur är det med ödmjukheten på andra sidan? Det vars man stöter ifrån, blundar. Och det här gör man trots att man vet på någon nivå att man sviker de människor som behöver hjälp. Man vänder alltså andra sidan till samtidigt som man vet att det kan finnas någonting i det jag säger. Men bara på grund av prestige som man anser att jag är oödmjuk så väljer man att stöta bort mig och inte lyssna. Och det här har jag fått bekräftat direkt från beteendevetaren. Och det är ohyggligt illa. Jag har otroligt svårt att ta emot sådana argument från människor. Att man sätter sig på höga hästar och anser sig vara förmer. Man är så förmer att man inte behöver bry sig om människor får utstå ett ohyggligt lidande eller dö i förtid. Man anser bara att man har rätt att stöta ifrån därför att man anser sig förmer. Det är verkligheten. Och verkligheten, den ska man inte presentera. För då är man inte ödmjuk. Men jag väljer att göra det därför att jag väljer att bry mig om alla miljoner lidande människor. Jag har själv varit där. Jag vet hur det är. Och den beteendevetare som kommer till mig med universitetspoäng och inte har en aning om det lidande som man får utstå och nonchalant viftar undan mig bör tänka till en gång till och fundera på sitt eget beteende. Så jag skulle önska att ansvariga inom psykologins område, forskare, universitet tar kontakt och undersöker det jag har skapat, nyfiket. För jag vet skillnaden. Jag har varit i båda paradigmen. Jag talar ett annat språk idag. Tack så mycket.